Vi väntar inte längre än så. Vi säger helt enkelt välkommen till Hur kan vi Henrik Schyffert. Tack så mycket. Fint att ha dig här. Ja, kul att vara här. Men, men det är också något man alltid säger. Tycker du det är kul att vara här? Nej. Nej, det skulle jag inte skulle jag nog inte säga. Så vad vad får man inte skämta om? Barn, tiggarna, lakritstroll och eh, hedersmorden och våldtäkterna och massmorden och allt skit och gaskamrar och allt det där. Och flygplan. Greta det här får du inte skämta om. Har det blivit svårare att skämta det? Nej, det tycker jag inte. Var, varför är du så rädd för Sverigedemokrater och rasister? Rådjur vet inte om eh, att, att Trump är president. Var, varför är du så rädd för Sverigedemokrater ja, och rasister? Ja, det tror jag att svara på precis. Ja, du kändes lite slirig. Nej men, ja, men det är en slirig fråga, det är, det är inget konkret, jag, jag kan inte säga något konkret. Men du förstår vad jag menar, så, alltså rådjur vet inte om att, att jag är dum i huvudet. Mm. Det, det håller jag med om, jag menar du missbrukade amfetamin, du var in och ut ur, ur liksom, anstalter. Och, så det, det är sant. Va, va, vad hände sen? Ja, först då, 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 då var det så här, det. det det hände liksom, år 2000 hände jättemycket. Och då var då jag började våldta höns. Det kanske låter konstigt men det, det gjorde jag. Um. Och det gör ju mig rädd. Ja... Uh. Så, så började jag tänka, varför höll jag på sådär liksom? Och då skämdes jag lite över det. Men jag kan förstå att jag gjorde det. Uh. Ehh, uh, det, det, uh, uh, jag jag har ja, väl bara såhär, vad, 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 va, uh, jag kan inte prata. Och vad är det du är rädd för? Johan Reborg, jävla gris Du har gått från att vara en rolig kille till att också bli en störig person kan finnas, alltså, Du kan vara så dum så du sitter och tänker dig som vuxen person mm. Varför är du korkad? Va, varför är du så jävla taskig? Varför är det så här dåligt stämre? Varför är du arg på Jag mig? Jag stör mig på dig Jag tycker att Henrik Schiffert är en arrogant jävel Jag är så trött på det här jävla poddinspelningen Nej. Ja, men... mm. <laughs> vad, vad, är, vad fan är det, du, vad, vad är det du håller på med? Men när, du, när du håller på med... Du är dum i huvudet Nej. Bevisa att jag har fel då. Bevisa att jag har fel då. Det här är en grov jävla förolämpning. Mm. Vet, vet du vad? För jag är inte en person. Jag är mm. flera olika personer. Jag tycker ju inte att humor är taskigt. Det är där det skiljer sig. Jag tycker ju att det är schysst att skoja om. Alltså det är en kärleksfull handling att skoja om alla. Jo, men om du vet att avsändaren är en klimatförnekare och en rättshaverist. Det är därför man absolut inte skojar om.